extra räk. Beroende på Eurojackpot eller? Hade Kent vunnit högsta vinsten på Eurojackpot skulle han ha kunnat bjuda alla på läktaren på korv med extra räksallad. Ja, alla i hela ishallen. Och i resten av Stockholm. Ute i förorten. Och i city. Ja, hela stan. 10 var om man ska vara petig. Eurojackpot. Spelet med ofattbart höga vinster.